Sparbanken Västra Mälardalen delar ut julklappar i form av pengar till välgörande ändamål i KAK-kommunerna. Och vilka som får detta offentliggörs på de olika Lucia-kröningarna. I helgen var det julklappen i Köping som skulle delas ut och 15 560 kronor gick till kvinnojouren och deras arbete för våldsutsatta kvinnor och barn. Det går fortfarande att ge förslag på välgörande ändamål som ska få julklapp i Arboga och Kungsör nästa söndag. Totalt skickas 46 678 kronor vidare. Trots att föreningen Nyströmska gårdens vänner som skötte gamla snickeriet på Nyströmska gården i Köping egentligen upphörde i våras har arbetet fortsatt under sommar och höst. Detta för att man ville slutföra sitt arbete bland annat med de gamla ritningar som bröderna Nyström själva ritat upp. Så de hade ju ritningar som förlagor och de ritade själva. De var väldigt duktiga, de här gubbarna, Oskar och Wilhelm, att rita. Så att vi har alla originalritningar kvar och vi trodde faktiskt att det var ungefär 200 stycken. Så vi sökte pengar hos Riksantikvarieämbetet för flera år sedan. Och det drog ut på tiden och vi fick inga pengar och då sa vi att nej, men då får vi väl inga pengar då. Och precis när vi bestämde oss för att lägga ner, då kom pengarna. Så att då sa vi att nej, men då får vi ju ställa upp här. Så vi plockade ner de 200 ritningar som fanns inne på kontoret och märkte upp dem där och skickade iväg dem och trodde att det var klart. Det var det inte. Då ringde de från Riksantikvarieämbetet och sa att jo, du, den här bunten som du har skrivit att det är 4 ritningar, där är det 14. Och så där fortsatte det och det slutade alltså med att 1800 ritningar har vi skannat, lagt in på CD-skivor och nu går det alltså att forska. Därför att det går att kombinera med de böcker, orderböcker och kassaböcker som också finns och som också är skannade. Och vad har ni upptäckt när ni har gjort det? Ja, det jag tyckte kanske var det mest intressanta, det var att Hans Bergendahl som är ordförande och jag, vi var upp till kyrkan. För vi upptäckte att en del möbler hade de köpt. Och då såg vi direkt båda två att nej, men det här ser ju ut som Carl Malmsten-möbler. Och det tyckte vi var konstigt. Sen hittade vi ritningar som Carl Malmsten hade gjort. Och sen hittade vi pappret som sa att bröderna Nyström i Köping är licensierade att tillverka möbler åt Carl Malmsten i Stockholm. Så då fick vi förklaringen. Så att här finns alltså Carl Malmsten-möbler, inte bara i Köping säkert, utan kanske runt om på andra ställen i Sverige, som är tillverkade i Köping av bröderna Nyström. Är det någonting annat spännande som ni har upptäckt? Hela gården i sig är ju så spännande faktiskt. Och det som jag tycker är mest intressant är det här att hela gården är intakt. Det måste ha varit ungefär så att Oskar och Wilhelm på ålderns höst så tyckte de att nej, nu har vi tröttnat på det här. Så de släckte och låste och gick hem. Och hela gården blev kvar. Och det tycker jag är intressant. Och jag tror så här att skulle man göra en inventering i Sverige på gamla snickerier, då skulle man finna att bröderna Nyström är outstanding. Det finns nästan ingenting kvar. Vad ska ni göra nu då? Vad ska hända med den här gården? Den här ägs ju utav Köpings kommun och lyder under museet. Nu har de fått en över sig så att säga. Därför att länsstyrelsen har varit här och inventerat och funnit att det här är ett byggnadsminne. Och det har också bidragit till att vi i föreningen har sagt att nu har vi nog gjort vårt. För att vi är ju inte byggnadsantikvarier, någon av oss. Och nu får man egentligen inte röra särskilt mycket här längre. För det är ett museum. Så nu är det liksom slut för föreningen? Ja, för föreningen är det slut. Men vårt mål var ju hela tiden att få gården att leva vidare. Och det har vi lyckats med. I
Igår presenterade Hyresgästföreningen i Köping sitt lokala bostadspolitiska program. En av de viktigaste punkterna var den höga borgensavgiften på över 2 miljoner kronor om året som KBABs hyresgäster betalar till kommunen. Den som är hyresgäst betalar 96 kronor i extra skatt till kommunen, och Hyresgästföreningen anser att alla köpingsbor har samma ansvar att bidra till att finansiera välfärd och infrastruktur och vill därför avskaffa dubbelbeskattningen av hyresgästerna. Den 1 december var det den nordiska brandvarnardagen, då man vill uppmärksamma vikten av att ha fungerande brandvarnare i hemmet. Ja, det är viktigt att ha någonting som varnar dig när det uppstår brand eller rök i din bostad. Men om det är så att jag har koll på allt, jag har koll på ljusen och blåser ut dem och sådär, måste jag verkligen ha en brandvarnare då? Ja, under dagtid eller den tiden då du är vaken, då har du ju koll på bostaden. Men när du går och lägger och sover, då är det ingen som vakar över dina ljus och där du har tänt eller din eldstad. Och då är det bra med en fungerande brandvarnare. Och om man nu har en brandvarnare, var ska man sätta upp den någonstans? Ja, om man har en eller flera brandvarnare, vi tycker att man ska ha flera brandvarnare. Och då sätter man ju upp dem centralt i rummet. Är det en lägenhet eller en villa? Centralt i huset, i lägenheten. Behöver man ha fler än en alltså? Vi tycker att man ska ha en i varje rum, för det kan ju börja brinna i vilket rum som helst om man har otur. Och nu när det är juletid också, vad ska man vara uppmärksam på då? Ja, man ska ju vara uppmärksam på var man placerar ljusen och i vilken typ av ljusstake. Man använder en ljusstake av obrännbart material. Och sen har man uppsikt, man lämnar inte ljusen obevakade, utan åker man hemifrån eller går ur rummet så släcker man av ljusen. Då har man ju en bra säkerhetsnivå, tycker vi. Ja, man ska ju kontrollera de här ljusstakarna, ja, och belysningen till julgranen och se att de fungerar, att det inte är någon glappkontakter och kablar som har blivit avskavda med isolering. Köp nytt eller byt ut det mot det som är helt och fungerande. Så kanske vi får en härlig juletid framför oss. Ja, det vill vi ju ha. För att om man tittar på statistiken nu då, så är ju de flesta olyckor i bostäder i december månad. Och den vill vi ju försöka få ner. Den 1 december trädde en ny lag in för den som använder sin mobiltelefon eller annan kommunikationsutrustning i bilen. Bilförare som använder till exempel mobilen på ett sätt som inverkar menligt på bilkörandet kan nu få böter. Men vad det innebär och vilka böterna blir är upp till domstolarna att avgöra. Jörgen Bergfast vid Trafikpolisen säger till Västmanlands Television att lagen är väldigt allmänt skriven och blir något svår att övervaka och bevisa. Polisen kan enbart gå på hur fordonet framförs, till exempel om det vinglar till, och då kan kopplas till att till exempel en mobiltelefon har orsakat detta. De första rapporterna kommer gå till domstol, och vad det hela kommer leda till är inte klart i dagsläget. Sverige är det enda land i EU som inte har ett förbud mot handhållen mobiltelefon för bilförare. Och så lite sportresultat. Och vi börjar med innebandy damer division 1, där det igår var det spännande derbyt mellan IBK Köping och IFK Arboga. En match som länge var till Arbogas fördel, men i tredje perioden avgjordes det och Köping vann med 6-5. I hockeydivision 2 mötte IFK Arboga Åmål och kunde inför hemmapubliken återigen vinna, denna gång med 9-3. Även Köping HC hade hemmamatch och kunde ta hem segern mot Fagersta med 3-0. I hockeydivision 1 mötte Surahammar Tierps HK borta, och där blev det förlust och resultatet 1-0. För bandyherrarna division 1 var det borta match mot Eskilstuna BS, och KIS fick åka hem med en vinst i bagaget, 4-8.
Sämre gick det för basketherrarna division 2 där man mötte KFUM Central. Tyvärr blev det förlust för Ulvi med siffrorna 66-76. Och slutligen bowling herrar division 1 där det blev oavgjort när IKV Köping mötte Nobel hemma. Resultatet blev 10-10. Så avslutar vi med lite bilder från Rädda Barnens stor julmarknad i helgen.